Göran! Vad trevligt. Hej. Vill du inte komma och slå ner en stund? Tack. Ja, vad är Louise då? Nej, hon har huvudvärk. Han är inte så dum, den där grannen. Nej, han är duktig. Du vet, vi hade ju städhjälp förut. En liten tjej från, ja, typ Polen. Det var inte alls tokig att titta på hon inte. Jag förstår ju dig, det ska du veta. Hon kom varje onsdag, vet du, och så städade hon hela huset. Och det var ju väldigt lägligt, för Louise hade ju syont där då, på onsdagarna. Det blev inte särskilt dyrt. För dem så är pengarna värda så mycket mer, va? Så alla tjänar på det. Ja, nu tror jag inte att det här är riktigt samma sak med... Nej. Men jag tror nog fan du kan få honom att göra annat än bara trädgårdsarbete. Ja. Patrik, kom, vi går hem nu. Ja, kommer jag klar. Nej, vi går nu, kom nu. Jag får inget med tål för att jag får pengar med istället, kom nu. Det grabben försöker förklara här, det är att han och jag har en överenskommelse. Och jag ser gärna att du respekterar det. Nej, Lennart, det gör jag inte. Ursäkta. Ja, jag känner ingen som helst respekt för en sån som dig. Jag vill att du ska hålla dig borta från oss nu, annars... Så vadå? Ja, vadå? Vill du någonting, eller? Ah! Shit! Ah! Va?